majsplantering i min köksträdgård. Ungefär 25 fina majsplantor av sorten Sweet Nugget som bor i en odlingsbädd som är en meter bred och ungefär 4 meter lång. Jag älskar att odla majs. Plantorna är majestätiska med sin höjd och de ger mycket fint material att använda som gödning på olika sätt i trädgården. Och förstås är också skörden av guldgula majskolvar på sensommaren fantastiskt efterlängtad. För att få fin skörd av majs måste plantorna pollineras ordentligt. Annars är det risk att det bara utvecklas enstaka majskorn på kolvarna. Majsen vill bara pollineras av sin egen sort och därför tipsar jag om att bara odla en enda sorts majs i trädgården, hur lockande det än är att odla flera. Om majs korspollineras, ja, då blir kolvarna så där dåligt fyllda av den anledningen med. I toppen på majsplantorna sitter hanblommor som släpper ifrån sig pollen. Vinden ruskar plantorna och det är bra att hjälpa till med det här med jämna mellanrum. Jag skakar mina plantor så snart jag går förbi. Pollen susar med vinden och träffar silktrådarna som sticker ut från kolven. Och mycket pollen borgar för en fullmatad kolv. Det är bättre att plantera majs med flera rader bredvid varandra än enkla rader där pollen lätt flyger iväg utan att träffa en blivande majskolv som står tätt bredvid. Så tips för att få fin skörd, det är alltså att sätta många plantor tillsammans, gärna i en kvadrat, och ruska på vipporna i toppen för bättre pollinering.